Tjoho! Ja, och kvar de här runda i dörrarna. Det är som två här. Hur är de gamla Thyssen? Eller Kindler förresten, eller? Här då? Ja. Varför då? Låst står det här. Så man har ju tagit det här på den där delen. Alltså, där det inte är... Här är det stängt helt enkelt. Hela det där öppna stället. Sjätte våningen. Ja. Då jag är nej. Nej. Det låter ändå på något vis som en ekodisk, fast här är inte det. Nej, det visst. Här. Ja, man ser ju det högst upp när man åker de andra. Ja, men det står bara på den här. Det är ju traction. Det är väl minidisk eller något sånt. Vi ska kolla på dörrlåssystemet här. Jaha. Det är moderna. Vad är det du kan på sexan? Jag tror på sexan. Moderna sidan. Kontorsbyggnad på Söderhallarna. Hallå? Ja, det är bra. Men vi har gått omkring här på här i stan. Men vi är faktiskt i Slussen. Maria Torret. Ja. Nej, inte så långt. Vi är ju bara två stationer från T-central.